Hej! Vecka 35. Vi gör lite vloggformat. Och då kanske ni undrar, var är du på väg nu, Natalie? Jag är på väg till förlossningen. Ska inte föda barn idag, hoppas jag. För jag har inte kramper så. Men jag har väldigt, väldigt ont mellan på magen. Hallå? Du kör nu, ja. Idiot. Och så väljer jag inte tuta på människor. Men det är mest för att min tut är så jävla mesig. Lyssna. Så det är inte så att det kommer ge någon effekt om jag tutar. Jo, jag har liksom ont under revbenen på sidan av magen. Alltså typ vid njuren. Och då ringde jag i morse till kvinnokliniken. Alltså barnmorskorna typ. Där jag är inskriven. Och så berättade jag att jag har väldigt ont. Och jag sa att det kanske är så att det är urinvägsinfektion. För jag vet ju att ibland får ju faktiskt gravida urinvägsinfektion. Och de inte ens märker av det. Och då tänker jag, det är inte bra om den liksom har gått upp hela vägen till njuren. För att då vet jag att det kan ju påverka barnet och det kan påverka förlossning. Och det kan, alltså... Hej, så jag ringde och bara berättade att jag har väldigt ont i njuren. Och jag har haft det, det här är dag 3 nu. Och jag har inte reflekterat, jag har ju tänkt att det är bebis som trycker mest på njuren. Lite så. Då sa hon att jag har feber, har du någon frossa? Jag bara nej, det har jag inte. Hon bara svider när du kissar. Jag bara nej, det gör du inte. Men jag trodde inte det behövdes det typ. Och då sa hon att det låter inte som någon urinvägsinfektion. Men du får ta ett kisseprov. Och då skulle jag göra det imorgon. För jag hade ju redan gått upp och kissat och de vill ju ha morgonkisset sådana grejer. Ja, säger jag. Och så lägger vi på. Tack, tack, tänker jag. Inte mer än så. Sen ringer hon upp mig. Igen. Jag bara, får ringa hon nu? Alltså typ på så här kvart, 20 minuter efteråt. Jag bara, vad är det nu? Hon bara, jag läser i din journal här. Mm. Hon bara, den är ganska lång. Ja, det är den. Och då sa hon det att jag ser ju att du har haft lungemboli och att du går på in- och häppsprutor. Och därför känner jag att då ska du ringa till förlossningen för att jag känner att det här vill jag inte ha på mig typ. Och jag bara, jaha. Okej. Okay. Så hon sa det, ring och rådfråga förlossningen nu då istället och gå och ta kissprovet imorgon och så ringer fråga förlossningen idag. Så jag ringde förlossningen och de sa att det här är ingenting vi vill utesluta. Så tydligen finns det någonting som gör att barnet kan trycka mycket på njuren som heter något speciellt. Som gör att man får ganska ont. Och det är väl det jag hoppas att jag har. För de bara, ja kan det vara så att det är urinvägsinfektion så får man lägga en kateter i njuren. Och jag bara, va? Eller från njuren. Jag bara, nä. Nej, och sen så sa de ju då att jag ska åka in nu för att de kan ju inte, jag sa det till dem, de var lite dryga. Jag sa det, jag bara blir tillsagd att jag ska ringa och rådfråga er. Och bara, ja men jag kan ju inte ge dig några besked över telefon, du måste komma hit. Typ som att, det förstår du väl? Och jag bara, ja men då måste jag ju fråga om jag får komma. Alltså den här vården, hur de ibland tar emot människor. Ja. Så jag är på väg dit nu i alla fall. Och då sa de att ja, det kan ju vara så att du inte ska vara här. Nu kom det roliga. För det kan ju vara så att du måste åka till eller gå till akutmedicin. Och det är dit jag blir skickad varenda jävla gång när det är någonting med mig. Och jag bara, mm. Så att nu har jag packat ner det mesta jag behöver. Tuggummi, nässpray, näsdukar, laddare, kamera, hörlurar, förlossningsbok. Jag ska läsa lite om förlossning. Rädslan. Vad heter det? Att föda utan rädsla. Eller vad heter. För om jag kommer till akutmedicin som jag brukar, eller medicinakuten som jag brukar göra, så vet jag att det kommer ta timmar för mig att vara där. Man är ju rutinerad nu. Och så nämnde de att skulle det vara så att urinvägsinfektionen var att den typ har kommit upp till njuren, så är det ingenting man kan behandla i tablettform längre, utan då måste jag bli inlagd för dropp. Och jag bara, jag vill inte veta det här. Jag vill undvika det. Nu ringer min mor. Men vi ses sen. Hemma efter cirka 4 timmar typ. Och vad fick jag reda på? Ingen aning. Nej men alltså kort och gott, de vet inte varför jag har ont och de skulle ta blodprover och sådana grejer, men så sket de med det. Och då vill de att jag ska prova något laxerande medel ifall om att det kan vara att jag är bajsnödig typ. Och jag bara, ja. Och sen så fick jag ju sitta på CTG heter det.
Och då hade jag tydligen lite sammandragningar och så, förvärkar. Brukar annars ta typ 10 minuter, men det tog en halvtimme för mig att göra det. Jag vet, ingen aning. Kort och gott, jag blev hemskickad. Det tog 3 timmar, sen blev jag hemskickad. Och jag vet egentligen inte vad det är. Och jag bara känner att nej, men då får det vara så. Jag fick inte smärtstillande eller någonting. Så att jag får köra på Alvedon som vanligt. Jag har att handlat nu. Och jag tänker att jag ska visa er lite grann. Jag köpte ICA Basic tvättlappar. För att man inte alltid kanske kommer använda sig utav, oj, våtservetter. Färsk potatis. Fun fact, jag hatar potatis. Men när jag blivit gravid helt plötsligt gillar jag färsk potatis. Sjukt oklart. Leverpastej. Ni balkanier, ni vet. Det är lite där jag lever för. Bröd. Sen har jag cravings just nu för jordgubbar och frukter. Så jag tog en melon. Jordgubbarna var så jäkla små så jag valde inte dem. Sen har jag kollat mycket på SAS ASMR det sista. När hon äter mycket sallad. Så jag var så jävla sugen på sallad. Alltså, så jävla sjuk grej. Molokol mot min halsbränna. Alvedon. Dadelbollar med lakrits. De såg goda ut. Sen köpte jag den här hand and face wipes från Libro. Som man kan ha i sin skötväska. Sen hämtade jag faktiskt Libros startbox. Och Apotek Hjärtat startbox. Sen så har jag en till från Babyshop. Och sen så har jag en till från Lloyds apotek. Så totalt 4 stycken babyboxar kommer jag att ha. Och jag tänker att jag ska göra en video när jag öppnar alla dem. Alltså ni har säkert sett dem 1000 gånger så ni vet säkert vad som är i varje box. Nu börjar det regna. Men jag tänker, det är kul att ni får se när jag öppnar dem. Och så öppnar jag alla 4 på en gång. Nu är jag hungrig och jag har matlåda. Fyllda paprikor har jag. En av mina favoriträtter. Men jag är inte sugen på det. Och just nu också en sån här grej, nu när jag är gravid. Är jag inte sugen på det, då kan jag, alltså jag kan inte stoppa i mig det. Så det jag ska göra nu är kruksallad, tomater och massa salt på. För salt är en av mina cravings. Jag fick samtal av en kompis och då började jag äta. Men så här ser min lunch ut. Den är vegansk. Men det är gurka, det här kruksallad och tomater och en jävla massa salt på. Det är så kul för att det är typ ingen av mina kompisar som har salt på tomat och gurka och såna grejer. Och jag bara, va? Jag är uppvuxen med det. Men jag tror nog, det är en sån här balkangrej tror jag. Man alltid saltar sina tomater och gurka. Mm. Har ni inte provat det? Så gör så här och så lägger ni massa salt på. Och sen bara ökar gurka och salt. Halleluja. Luleå! Men som sagt, jag börjar bli lite trött på det här med att... Alltså jag känner så att jag snart inte ringa in. Jag ringde in nu för att... Jag trodde jag hade urinvägsinfektion. Jag vet inte ens om jag har fått svar. Alltså de har fått svar på mina urinvärden. För jag fick ju åka hem. Salt och kruksallad. Och så jättegott. Heter det kruksallad? Jag kogar. Jag är just nu beroende av SAS och SMS kanal. Jag kan inte fatta att hon äter allt hon gör. Jag blir helt jävla chockad. Då blir jag såhär, fan hittar man allting? Nu är hon i Thailand också, att hon hittar all mat där. Men. Hon äter såhär king crab och det är ju skitsvårt att få tag här i Sverige i alla fall. Det tycker jag för att det är svindyrt. I Jönköping är det inte lätt att få tag i alla fall. Jag hade typ velat göra en sån video när jag provar sån här konstig mat fast med ASMR. Ja, men i alla fall, jag var på förlossningen. Jag fick liksom inget svar. Jag kände såhär, vad gör jag här? Jag ville bara göra ett kisseprov. För det är så, varenda gång de säger till mig att jag ska åka in. Så vet jag ju att det är ju ingenting. Men varenda gång. Så åker jag in ändå. För att jag blir tillsagd att göra det. Och då gör jag ju det. Men de såg i alla fall.
att jag hade förvärkar eller sammandragningar. Och de bara, känner du de här? Ja, de känner jag. Men jag sa att jag provade, jag gjorde ett vaginalt ultraljud. Men livmodertappen har inte blivit för kort eller vad det nu heter. För det var det de kollade. Om det har påverkat, om sammandragen har påverkat det. Men det hade inte gjort. Och de sa dock i slutet att gör det ondare. Ska jag återkomma. För hon frågade mig. På en skala, ett, om 10 är det värsta. Vad ont har du? Jag bara, just nu en 6. Men på nätterna har väl typ en 9. Kanske. Och hon bara. Ja. Typ. Och sen var det inte mer än så. Så jag vet inte, jag måste väl ha 9 nästa gång jag ringer då. Men då blir jag så här, då tänker jag fan inte ringa. Alltså, jag har varit på massa doktorbesök nu. Jag har blivit sjukskriven igen. Förlängd sjukskrivning. Jag nämner inte någonting om min hosta och mina lungor. Jag undviker det nu. För nämner jag någonting om att jag just nu har svårare att andas igen och sådana grejer, då blir jag bara skickad till akuten och får sitta där i flera timmar och sen så säger de bara, vi måste bara öka din dos av Inohep typ. Så jag undviker just nu att berätta hur jag mår för läkarna. Och det är för att jag har blivit behandlad som jag blivit behandlad. Och det suger. Gud vad tråkig video att kolla på nu. Men nu ska jag sätta mig faktiskt och redigera en video. Och göra lite annat smått och goa ärenden så att säga. Just det, måste slänga iväg lite mejl också. Men vi ses sen. Idag är jag seg. Väldigt seg. Vad är klockan? Vad är min telefon? Klockan är typ 12 på dagen. Jag sitter här i min fantastiska morgonrock som ni vet att jag ska spela tandkräm på den, så blir tvungen att tvätta den lite. Jag ska sitta här nu faktiskt. Här är min graviditetsmapp. Med alla papper och sånt man får. För jag har fått... Idag ska vi till barnmorskan. Och jag har ju fått då uppgift att skriva mitt förlossningsbrev. Så det här är en sammanfattning och som jag ska då... Min barnmorska ska ju då skicka in den här. Hon kommer ju skriva alltså alla grejer när det gäller typ medicinering och sånt. Jag har ju lite special där. Typ här ska jag fylla i upplevelse av graviditeten. Tankar inför förlossningen. Amning. Tankar inför BB-tiden. Önskemål om preventivmedel efter förlossningen om jag i så fall vilket. Preventivmedel nej, för jag vill inte börja med det igen. Jag gick ju, alltså det var ju typ... Över ett år sedan jag slutade med preventivmedel. Så det vill jag inte börja med igen. Upplevelse av graviditeten. Ja, vad ska jag skriva där? Skit. Men de här sista 2 veckorna har ändå varit ok. Förutom att jag har kramper och sånt nu. Alltså liksom, eller krämpor. Det är ju, jag har ju ont lite här och lite där. Men det är ju så det är nu liksom när jag börjar närma mig BF. Tanken inför förlossningen. Hoppas det går fort. Jag vet inte, amning, kan jag så kan jag typ. Så att jag sitter och klurar lite vad jag ska skriva här nu. Alltså jag vill typ ge lite så här tips och tricks, skriva lite hur jag funkar och såna grejer. Men det är mest för att både få en påminnelse till Andreas och de där, för att jag kan nog bete mig på ett helt annat sätt än vad jag brukar göra om jag inte känner mig rätt fel. Men jag är fruktansvärt trött nu. Alltså, jag har varit en person som har älskat att sova hela mitt liv. Sova har varit min största hobby. Så här trött som jag är just nu har jag aldrig känt. Alltså jag kan somna ståendes. Blir jag trött, då är det som att jag blir så här och jag måste sova direkt. Det är helt galet tycker jag. Som sagt, jag har varit trött i mitt liv, men alltså det här är på en helt annan nivå. Jag har fått mycket halsbränna det sista, men jag tar ju lite tabletter och sånt för det också, så att det hjälper faktiskt. Jag har väldigt ont när jag sover. Jätteont, både i njuren, i höften. Min vänstra höft gör ju att jag haltar lite. Det är väl foglossning där, så jag har väldigt ont i den faktiskt. Men peppar, de sista 2 dagarna har det blivit lite bättre, så jag hoppas det blir det nu. Men jag tänker att jag får hela uppdateringen av vecka 35.
För jag måste nu inse nu att mina kameror måste ju vara laddade och minneskorten måste vara tömda. För jag ska vara redo att filma det här. När det sätts igång. Och jag har ju en känsla av att den här lilla knodden vill titta ut lite tidigare. Jag vet att många har den känslan och sen så går de över tiden ändå. Och jag är ju förberedd på att gå över tiden. Alltså så. Men jag har en känsla att inom 2 veckor så kommer jag kanske ha en bebis hos mig. Så känner jag. Jag tror vecka 37, vecka 38. Det är vad jag tror. Ibland har min magkänsla rätt. Men i och med att jag säger det nu så kommer jag väl jinxa. Så jag kommer väl gå över tiden. Så att jag kommer väl föda vid midsommar eller någonting då. Men knodden är ju beräknad till den 13 juni. Galet. Galet, galet, galet. Ja. Alltså undrar om jag är bra på att föda barn. Jag är inte bra på så mycket annat i livet. Så därför tänker jag att något måste jag vara bra på. Och det kanske kan vara föda barn. Eller så är jag riktigt jävla kass på det. Ja, det återstår att se. Lite sådana här tankar har jag i mitt huvud just nu. Nu ska jag inte underhålla er mer. För jag underhåller inte så jättemycket. Nu ska jag skriva mitt förlossningsbrev. Tack för att ni kollade på den här videon. Vi ses i nästa. Hej då!